Välkommen till Se människan-scenen. Vi ska nu få lyssna till ett samtal där fokus ligger på hjärnan. Och de som ska föra detta samtal är vetenskapsjournalisten Per Snaprud och Sara Vrige, fysiker och präst i Svenska kyrkan. Välkomna båda två. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, välkommen Per, kul att sitta här med dig och din bok. Vi är ju liksom tre parter i det här samtalet, tänker jag, även om du får stå för två. Just det. Du har skrivit om medvetandet. Vi börjar väl med den här 10 000 kronors frågan. Vad är medvetandet? Det ska jag tala om. Att varken... Sen kan ni gå hem, då ja. Vet vi det. Jo, men jag har varit på en väldig massa konferenser om medvetande forskning där filosofer och hjärnforskare håller på att stöta och blöta det här. Jag brukar fråga dem, ja, men vad är det för någonting ni grubblar över? Och då får man svar i stil med, ja, men medvetande är det som försvinner när man somnar i drömlös sömn och återuppstår när man vaknar. Jaha, det är ju lite som att säga att ljus är det som försvinner när man stänger av en lampa. Ja. Det är inte en speciellt bra förklaring. Ett annat försök som jag har stött på är att någon eller någonting är medvetet om det är som något att vara den saken eller personen. Och sådär. Och ska man förstå som något nästan med stort N på något sätt? Ja, men slags... något som något snarare än som ingenting. Ja. Om en dator har ett medvetande så är det som något att vara den datorn. Eller om internet har ett medvetande så, ja. Så skulle det vara som något att vara internet. Eller inte. Det är liksom. Men det är fortfarande ingen definition. Så att svaret på frågan är att ingen kan ringa in det där på ett bra sätt. Men jag är inte speciellt orolig över det problemet för forskningens skull. Därför att vetenskapen kan ju hantera grejer med preliminära definitioner. Mm. Man till exempel tänker på en gen. Det har man ju pratat om inom liksom naturfilosofin väldigt långt tillbaka, så att gener görs för det biologiska arvet vidare utan att ha en aning om vad det är. Och sen så får man veta att det är vackert spiralformade molekyler och då blir det lite mer innehåll liksom i begreppet. Men det finns fortfarande stort bråk om vad gen egentligen är för något. Och på samma sätt så kan ju bristen på en definition av medvetandet, ja, men det kanske löser sig. Liksom, blir forskningen då lite grann som en upptäcktsresa? Vi åker lite åt det här hållet och så får vi se vad vi ser. Och sen stöter vi på något hinder, så då får vi svänga lite åt något annat håll. Och... Ja, så är det ju i stort. Liksom, hela frågan om medvetandet har ju bytt kurs liksom, under historien. För det här har man ju hållit på med i tusentals år. Verkligen. Ja. Det här är ju något lika gammalt som människans tänkande, vad jag skulle tro. Att man bara ställer sig frågan hur det kommer sig att vi är medvetna. Mm. Och jag tror att frågan har på något vis ändrat karaktär efter att naturvetenskapen har blivit så framgångsrik i att förklara eller i alla fall beskriva en väldig massa grejer. Men den är ju helt och hållet inriktad på det som går att mäta. Mm. Måste inte också de tekniska landvinningarna inom neurovetenskapen ha spelat en oerhört stor roll? Ja, men verkligen. Som är ganska sena. Just det. Ja. Det kommer ju Nobelpriser i nästa vecka. Och där finns det en... Det finns flera viktiga hjärnforskningsgrejer som finns med bland kandidaterna. Mm. En av dem kallas för optogenetik, som är ett helt fantastiskt forskningsverktyg som gör det möjligt att styra enskilda nervceller in i en levande hjärna med laserstrålar via en fiberkabel. Mm. Det här har liksom gjort att man får en väldig massa mer detaljerad kunskap om nervkretsar kopplade till olika beteenden. Och det är ju fantastiskt. Men den här subjektiva aspekten, hur det känns att vara rädd eller att vara glad, det förklaringar till sånt kommer ju inte
på köpet, bara för att man vet vilka elektriska signaler som samtidigt flyger omkring i nervsystemet. Är det någon skillnad om man nu till exempel skulle tänka sig att man kan styra med en ljusstråle någonstans i hjärnan och då får det dig att känna dig lycklig, säger vi. Men om någon som du älskar kramar dig, då kanske du också känner dig lycklig. Det var också att trycka på en knapp, så att säga. Vad är skillnaden? Kärleken. Ja. Men alltså det här, de känslor vi har är väl rimligen kopplade till saker som händer i hjärnan. Och om samma sak händer om jag får en kram eller om jag får någon stimulering via laser, så kan det vara exakt samma känsla. Jag tänker att det här är oerhört spännande och jag kan verkligen tycka att det liksom är spännande att läsa om detta. Och samtidigt är det någon mening, vad ska man säga, det skulle vara väldigt konstigt om det inte var så som du säger, att kramen inte gav något utslag i hjärnan också, om man nu känner det här. Men du pratar också om någonting som kallas det svåra problemet. Ja. För det här andra är väl egentligen lite lätt svårt för oss kanske, men vad är det svåra problemet? Det svåra problemet är ju den här, det finns en filosof som heter David Chalmers som har blivit väldigt citerad i, just för att han pratar om de lätta problemen som handlar om att beskriva hur, om jag bränner mig på ett ljus och drar undan armen så går det elektriska signaler, bla bla bla. Liksom det. Men nervsystemet sköter en massa saker. Det gör att vi kan gå och prata och spela schack och lösa uppgifter. Samtidigt som det här systemet, nervsystemet gör det, så har vi en inifrån upplevelse av det som pågår. Varför är det så? För man skulle kunna tänka sig att vi var automater som gör det vi behöver göra utan att vi är värsta om det. Och den här liksom subjektiva delen, det är det som är så häftigt. Vi är ju båda civilingenjörer från början och min liksom, jag blev ju på något vis skolad i det tänkandet som innebär att det som finns är det som vi kan mäta. Ingenjörskonsten är ju väldigt praktisk och liksom, och hela det här vetenskapliga projektet som har gett oss laserstrålar och rymdraketer och hårtorkar och allting lämnar ju medvetandet utanför. Ja. Det finns liksom ingen plats i DNA-tråden eller i periodiska systemet där man kan stoppa in medvetandet på ett logiskt sätt. Och det är ju lite vemodigt att vår naturvetenskap som är så kraftfull inte kan hantera det här. För en komplett vetenskap om världen måste ju ha med data som är och handlar om det subjektiva. Men jag tycker också att det gör världen lite mer intressant att det liksom att det finns den här saken och den är omedelbart tillgänglig. Det är det man direkt vet att man har ett medvetande. René Descartes var ju liksom den som formulerade det. Men bara enskilt så att säga tillgängligt. Ditt medvetande är ju inte direkt tillgängligt för mig. Nej. Du kan berätta om det och jag kan välja att lita på det och känna igen det kanske, va? Men jag kan inte erfara det du erfar. Nej, om jag har tandvärk så är den min och du kan kanske ha medlidande och kan förstå, men det är bara jag som har den här. Och även om jag skulle ha tandvärk så vet jag inte att det känns likadant för dig med din tandvärk som med min tandvärk. Nej, och det där tycker jag är spännande, för människor förstår ju varandra genom att spegla sig, att jag förstår dig som om jag var du liksom. Ja. Men vi är inte helt identiska. Och jag skriver i boken om ett möte som jag tyckte var jättespännande mellan två av mina vänner som har något som kallas för synestesi. Jag vet inte om det finns folk här som har det. Alltså att man kopplar ofta siffror eller bokstäver till olika färger. Är det någon som känner igen det? Ja, titta. Och det är en egenskap som vissa människor har, en viss andel av befolkningen, och andra inte. Och jag har två vänner som jag sammanförde och de blev osams om vilken färg bokstaven E har.
Och för mig var det, ja, det ganska roligt. Men det ger en insikt i att vi är ju väldigt lika, men det finns faktiskt saker som gör att vi upplever världen på olika sätt. Och de skillnaderna är ju vansinnigt svåra att få reda på, eftersom just att medvetandet är så privat. I din bok så har du ju flera såna här olika typer av exempel som jag tycker är väldigt fascinerande. Dels då personer som kan ha någon särskild typ av, man skulle nästan kalla det för talang. Så. Men också personer som kanske har fått någon skada på hjärnan och det har gett vissa konsekvenser. Och det här har man väl också framförallt historiskt men fortfarande använt sig mycket av för att lära sig saker om hjärnan. Ja. Någon har fått en ofrivillig skada på någon viss del av hjärnan och så har människan förändrats på något sätt. Kan du berätta någonting om hur man lär sig av detta och vad det säger om de som inte har den här skadan eller den här talangen? Mm. Ett exempel på det du nämner är ett fenomen som kallas för blindsyn. Och det har varit väldigt omtalat, inte minst bland filosofer. Och fenomenet är en typ av varseblivning som är omedveten. Så en person med blindsyn kan säga att jag är blind, jag ser ingenting. Antingen helt eller oftast i en del av synfältet. Och då finns det några klassiska... Och det är man är så att säga blind. Om man sitter och läser så ser man inte på det ögat eller någonting. Nej, just sånt. Det. Ja. Så, men det som är så märkligt är att en av de första patienterna hade en läkare som höll upp en käpp, antingen horisontellt eller vertikalt, och bad den här personen med blindsyn att bara gissa åt vilket håll den var. Ja, men det här är meningslöst, för jag är ju blind, det fattar du inte. Ja, men försök ändå. Och den här patienten lyckades gissa rätt nästan varje gång och blev själv överraskad över det. Och det var ju någonting spännande då med att nervsystemet har tillgång till informationen, men den är inte medveten. Och det ledde till ett stort intresse för att försöka ta reda på vad som var det kritiska då som skulle ha behövts för att medvetandet ska uppstå. Och det har inte kommit några klara resultat, men det har funnits en väldigt spännande filosofisk diskussion utifrån vad det egentligen är. För det skulle då på något vis kunna peka på att den här personen vet någonting men inte medveten om att han vet det. Ja, just det. Ja. Mm. Och det där ligger ju i linje med en massa insikter om att det som vi är medvetna om är bara en liten bråkdel av all information som nervsystemet hanterar hela tiden. Hur hänger vårt medvetande och vår hjärna ihop med vad ska vi säga, resten? Med vår kropp och med vår andlighet kanske? Och är det en kommandocentral eller är det något annat? Eller vad vet vi om det? Vad vet du om det? Ja, jag gillade någon mening som Bob Hansson hade här före oss. Han pratade om att ingå i en väv i ett större sammanhang. Och medvetande, man kan ju landa i en idé om att man är den enda medvetna i universum. Jag vet inte om alla andra är zombier. Att det finns bara en medveten varelse, det är jag. Det kallas för solipsism och det är ju otroligt deprimerande. I mitt skrivande och som tänkande i det här så har jag kommit och resonerar mycket med folk som är panpsykister. Och det är en åskådning som innebär att det finns medvetande i allt. Så pan betyder överallt och psyke liksom själ eller så. Och det kan ju låta lite galet för en, liksom en civilingenjör som jag att börja tänka på att medvetande skulle vara någon typ av egenskap i elementarpartiklar och sådär. Men den filosofin kan faktiskt hantera det här hard problem på ett ganska elegant sätt.
även om det uppstår lite andra problem. Och den, för mig så är det en ganska vacker idé som betyder att jag verkligen är en del av den här väven. Därför att medvetande är inte bara någonting som jag har, det finns naturligtvis i andra människor, och det finns i djur, det finns i universum, som en, precis som massa och laddning och spin och lite sånt, så är det en egenskap som bara finns överallt. Vad är argumentet för att det skulle vara så här? Det finns en känd filosof som heter Galen Strawson som vänder på den frågan. Liksom, vad finns det för grund för antagandet att materien saknar en subjektiv dimension? För när, om man gör det antagandet, då uppstår det hard problem. Och det här är ju sånt som filosofen Bertrand Russell hade en idé som placerade medvetande i materien. Och den idén är liksom någonting som har blomstrat ut på de senaste åren bara bland analytiska filosofer som på stort allvar diskuterar denna galna idé om medvetande i allting. Frågan om medvetandet, jag tänker att det är en av de här alltså stora frågorna i bemärkelsen, inte bara att vi inte kan just nu svara på den, men också att det liksom visar på komplexiteten. Alltså det är inte en fråga som så enkelt alltid låter sig reduceras, utan den har den här komplexa dimensionen. Det här kanske är en ledande fråga, men jag tror att du klarar av att säga nej om du inte håller med. Är det här ett område där naturvetenskapen och neurovetenskapen och humaniora då, och filosofi verkligen måste arbeta tillsammans? Ja, men absolut så. Gör man det? Ja, jag skriver i den här boken om ett ganska konkret sånt samarbete där en filosof och en hjärnforskare diskuterar de här sakerna och leder till att de slår vad om en specifik grej. Och de resonerar liksom utifrån sina gebit, men de förenas i en specifik fråga då som de båda är engagerade i. Så jag skulle säga att det är jättestort utrymme för liksom filosofiskt tänkande att möta mer reduktionistisk naturvetenskap i den här frågan. Boken heter ju Medvetandets återkomst. Vad är det för återkomst du menar? Jo, men det liksom den stora berättelsen är att jag var själv hjärnforskare under en period på 90-talet, och då var det en slags flumstämpel över frågan om medvetande. Om man var mån om att ha en bra karriär inom neurovetenskapen, så var glöm medvetandet, du får inte forskningspengar, det där är för tramsigt. Tills idag då, där det är fullt möjligt att faktiskt bedriva systematisk forskning för att hitta i alla fall kopplingar mellan saker som händer i huvudet och subjektiva upplevelser. Så det är en återkomst inom forskarvärlden? Ja, just det. Och det var ju liksom under en stor del av 1900-talet så var det här, behaviorismen var liksom som en våt filt över det här. Så på det viset så är det en återkomst. För det är väl också, tror jag, eller tycker jag i alla fall, ett ganska hett ämne bland folk i allmänhet. Man ser mycket i populärvetenskap, eller jag jobbar med vetenskapsfestivalen, och då vill man ju gärna prata om hjärnan och medvetandet. Ja. Alltså hjärnan är stor, men jag har på något vis, ibland blir jag lite perplex över att folk inte har riktigt förstått vidden och djupet av medvetande gåtan. Och det är lite som barn brukar ha underbara frågor om liksom varför är himlen blå, hur kommer det sig att ett frö vet vilket håll det ska komma uppåt när det ligger under marken och sådär. Men jag har inte hört något barn fråga varför finns det medvetande? Det är ett svårt ord med många stavelser. Ja, men jag tror mer att det handlar om att det är liksom, det är så självklart. Ja. Livet som vi har är vårt medvetande. Utan det så skulle vi liksom inte uppleva någonting. Så det går knappt att tänka bort. Och man måste på något vis göra det för att förstå att det är ett mirakel. Universum kunde varit
tomt på medvetande. Det skulle jag kunna ticka på ändå, tror jag. Men nu har vi ett universum som lyckligtvis har ett medvetande då, eller många medvetanden eller vad det är. Det är spännande. Jag tänker att vi har suttit här och jag tror att du är medveten. Ja. Och annars så väljer jag att tro det. Och du kommer att signera din bok nu, tror jag. Ja, det kan jag gärna göra. Tack så jättemycket för att vi fick ett samtal om detta. Tack så jättemycket för ett trevligt samtal.